Olika teorier är olika svåra att testa i verkligheten. Om du till exempel vill komma fram till det ultimata sättet att vika ett pappersflygplan, då kan du ha en teori och sen prova. Sen justera teorin och prova igen. Sen justera teorin ytterligare och prova ännu en gång. Men när det kommer till att ha en teori om ett ekonomiskt system för ett helt samhälle blir det betydligt svårare att experimentera. Det går inte att starta om Sverige 1000 gånger och testa lite olika nivåer på skatter till exempel för att se hur stor skillnaden blir. Vilket innebär att det är mycket svårare att bedriva empirisk forskning. Ja, det är svårt att helt förutse hur människor reagerar och beter sig i en ekonomi och vilka effekter det får för samhället, såväl på direkten som över tid. Så vilka olika idéer har varit dominerande? Vilka effekter har de haft för människors vardag? Och hur har samtiden egentligen påverkat de nationalekonomiska teorierna? Eftersom det är svårt att testa nationalekonomiska teorier har de genom historien ofta följt efter varandra. En teori har varit dominerande för att sedan generera problem som en ny teori försökt lösa. Ekonomiska teorier handlar om att försöka förklara och förstå hur vårt ekonomiska system fungerar. Låt oss ta oss till början. Ja, inte riktigt till början, men till 1500-1600-talet. Då finns det i Europa en teori som är riktigt poppis, merkantilism. Den går ut på att allt är en tävling och ditt land ska vinna. Målet är att ha ett rikt land och ha ett självförsörjande land som inte är beroende av andra länder. Det går att säga att merkantilismen bygger på två antaganden. Det finns begränsat med värdefulla saker på jorden. Och varje lands mål är att få så mycket av de värdefulla sakerna som möjligt. Tänk världens alla tillgångar och rikedomar som en stor kaka. Och de bitarna som du inte får hamnar hos någon annan. Så du ska behålla så mycket som möjligt av dina rikedomar hos dig själv och absolut inte ge bort eller använda dem för att köpa något från någon annan. Hela ideologin går egentligen ut på att främja det här. Man ska ha en positiv handelsbalans, det vill säga att man ska exportera mer än man importerar. Man ska vara självförsörjande. Målet i merkantilismen blir då att inte behöva vara beroende av något annat land. Tänk dig ett eget köpcentrum där allt ska finnas. Inget ska köpas från en annan utländsk affär. Din bit av kakan ska stanna inom landet. När målet är att samla på sig så mycket rikedom inom landets gränser och producera så mycket inom landets gränser för att sälja till andra länder, då jobbade man med tullar och förbud som skulle styra människors konsumtion. Tänk dig att svenskt vete kostar 100 kronor per kilo. Men importerat danskt vete bara kostar 75 kronor. Då finns ju risken att människor köper det utländska vetet. Men om staten istället lägger på 50 kronor tull på allt utländskt vete, ja, då blir det svenska vetet ändå billigare. Mindre import och mer köp inifrån landet. De försöker också på olika sätt att gynna svensk industri. Till exempel något som heter cheferistaten, som jag tycker är väldigt roligt. Vi vill ju inte importera ull eftersom vi ska vara självförsörjande på det. Och då så görs det liksom massa försök med olika sorters får. Ja, för när Sverige inte ska importera någon ull alls måste ju ullen komma inifrån landet. Men de svenska fårens ull duger inte till alla fina tyger som man vill ha. Så då hämtar man in får från utlandet. Men det funkar så där. Det är ett jättestort problem att fåren inte trivs. Man hör typ ett gäng sura får som står och bara inte vill fortplanta sig. Så det är liksom ullbrist i slutet av 1700-talet. Det här leder såklart till att människor försöker runda lagen. Och smuggling blir nästan en svensk nationalsport. Sverige läcker som ett såll, helt enkelt. Det är inte hårda gränser. Till exempel, mycket av det tyget som är kvar idag, det är ju smuggeltyg. Det var ju jätteförbjudet att ta in den typen av tyg som till exempel då fanns i Dalarnas dräkter. Det är ett exempel på, jag kan säga att det svenska är liksom att ha förrått staten och underminerat den svenska industriella utvecklingen. Här ser ni en tavla på något annat. En förbjuden kaffesalong som är upptäckt av några myndighetspersoner. Det här var ytterligare en effekt av merkantilismen. Eftersom kaffe inte växer alls i Sverige försökte myndigheterna helt enkelt förbjuda kaffedrickande.
Ja, det fanns problem i merkantilismen. Tullar och förbud gör varken folk nöjda eller att ekonomin får chansen att växa till sin fulla potential. Så på 1700-talet började det komma nya tankar. Framförallt det som idag kallas den klassiska liberalismen. Genombrottet kommer med den här boken av Adam Smith. En bok som faktiskt kommer att förändra världen. Adam Smith angriper själva grundantagarna i merkantilismen. Ni tänker helt fel. Det handlar inte om att länder ska bli rika, utan att folks behov ska bli uppfyllda. Vi borde mäta hur mycket vi handlar, inte storleken på ett lands kassakista. Liberalismen gick ut på att staten inte ska hålla på att störa ekonomin. Om man bara låter den vara, då skapar det jämvikt. Och då skapar det en bättre situation för alla. Inga tullar, inga hårda gränser. Handla fritt med varandra. Om nu danskt vet det är billigare, varför inte köpa det och odla någonting annat i Sverige? Om våra får inte ger bra ull, varför inte köpa importerat? Och om människor vill dricka kaffe, varför ska de inte få göra det? Varför ska vi tvinga folk att tråkigt om det också bromsar ekonomin? För liberalismen stämmer inte de två antaganden som merkantilismen tänkt. Mängden rikedom är inte alls begränsad. Vi kan skapa mer. Det går ju att baka fler kakor. Ju mer vi producerar och köper, desto bättre blir det för alla. Folk får de varor de vill ha. Och de som säljer, de tjänar pengar. Men bara för att de liberala tänkarna vill ta bort tullar och förbud betyder inte det att de slutar bry sig om att det egna landet ska bli mer välmående och starkare än andra. Adam Smith har inte glömt nationalstaten, men han tänker att vägen dit är en annan. Så inga tullar, inga begränsningar. Liberalismen kommer att ta över mer och mer i Europa. Och under 1700- och 1800-talet, när världsdelen industrialiseras, blir det den helt dominerande teorin. Men även här är det folk som ser problem. En av Adam Smiths käpphästar är att när folk kan sälja det människor vill ha, så blir människors egenintresse i slutändan en fördel för alla. Stopp och belägg, säger den här mannen med imponerande skäggväxt och lanserar den marxistiska ekonomin. Det är någonting här som är problematiskt, säger Marx. Det allmänna välstånd som då Smith tänkte att om vi bara håller oss borta så kommer alla få ta del av det. Men det blir inte riktigt så. För de som jobbar i fabrikerna, de får inte riktigt ta del av rikedomarna som företagen tjänar. De ekonomiska hjulen har börjat snurra. Och Marx ser de här smutsiga, fattiga fabriksarbetarna. Och sen så ser han en kapitalägarklass som äger fabrikerna. Och så säger han, det här är inte rättvist och det här blir inte bra. Karl Marx har såklart en lösning, och hans ekonomiska teori utvecklas som en reaktion mot den klassiska liberalismen. Om vi ska hårdra det så finns det två typer av nationalekonomiska teorier. Åt ena hållet har vi idén att staten ska vara inne och på olika sätt styra och fixa ekonomin. Och åt andra hållet ska marknaden sköta sig i stort sett för sig själv. Mycket stat åt det ena hållet eller lite åt det andra. Merkantilismen tillhör den ena och den klassiska liberalismen den andra. Den marxistiska ekonomin skiljer sig radikalt från merkantilismen, men är ändå på samma planhalva. Det handlar om att staten ska ta ett stort ansvar. Marxister menade att den här klyftan mellan arbetare och kapitalägare till slut skulle bli helt ohållbar, och att arbetarna då skulle göra en revolt mot kapitalägarna och skapa ett helt annat typ av samhälle, en helt annan typ av ekonomi. Det här leder till att inom marxismen växer fram ett ekonomiskt system, planekonomi, som hänger ihop med de tankar om att arbetarna ska ta makten över samhällen och ta bort orättvisor. Staten ska se till att alla har det som de behöver och hur mycket som ska produceras. När vi kommer in på 1900-talet händer det grejer i Europa. Förutom världskrig blir det revolution i Ryssland, och där införs marxistisk ekonomi i form av planekonomi. Det här kommer i förlängningen bli en kamp mellan öst och väst. Vems idéer är bäst? Den här idékampen mellan marknadsekonomi och en mer planerad ekonomi, den skedde ju parallellt som vi också hade en kamp mellan demokrati och diktatur. Och det är ju ingen slump att de flesta demokratier är marknadsekonomier, eftersom en demokrati tillåter människor en frihet att göra vad de vill i mycket större utsträckning än en diktatur.
Så de försök som har gjorts med planekonomi tenderar att ha gjorts i diktaturer. Under efterkrigstiden splittras i stort sett hela världen i två sidor. Där Sovjetunionen och USA leder varsin. Demokrati står mot diktatur, men också marknadsekonomi mot planekonomi. Den kampen pågår under många decennier, dock utan att en väpnad konflikt blossar upp. Det kalla kriget. An iron curtain has descended across the continent. Of the Soviet military buildup on the island of Cuba. I do not say the Americans are bad, only mistaken. They are the focus of evil in the modern world. Men 1989 så faller Berlinmuren. Och något år senare kollapsar också Sovjetunionen. Det kalla kriget är slut. Även om den liberala marknadsekonomin blev ledande i världen efter Sovjetunionens fall, har den inte levt i ett vakuum, utan hela tiden förändrats och påverkats av nya teorier. Så låt oss backa lite till tiden innan muren föll. Det här är britten Maynard Keynes, som under mellankrigstiden utvecklade det som kallas keynesianismen. Han såg problem med den klassiska liberalismen, men för den sakens skull vill han absolut inte förespråka planekonomi. Keynesianismen uppstår som ett svar på 20- och 30-talets kriser. Det är finanskriser, det är hungeruppror, det är krig. Då säger Keynes att vi måste nog få in staten mer i ekonomin igen. Aktiviteten i samhällets ekonomi växlar hela tiden. Ibland är det goda tider och ibland dåliga. Ekonomin går helt enkelt i cykler. Det kallas för högkonjunktur eller lågkonjunktur. Och här såg Keynes att staten hade en roll att spela. Staten ska gasa i lågkonjunkturer och bromsa i högkonjunkturer. Keynes argumenterar för att total ekonomisk frihet kan leda till att ekonomin hamnar i ett negativt läge som den inte klarar av att ta sig ur på egen hand. Och då måste staten gå in och hjälpa till att stabilisera. Kommer ni ihåg det där vi sa om två läger mellan olika nationalekonomiska teorier? Antingen ska staten lägga sig i eller så ska den inte det. Här lanserar alltså Keynes en ny väg att gå. Och keynesianismen har till och med kallats för den tredje vägen. Enligt Keynes kan staten påverka genom skatter och bidrag och framförallt se till att så många som möjligt i ett land har arbete. Keynesianismen blir snabbt populär och under senare hälften av 1900-talet är det den dominerande ekonomiska teorin i västvärlden, bland annat i Sverige. Men alla tycker inte att keynesianismen är toppen utan ser problem även där. Och från liberalt håll kommer en reaktion, monetarismen. Den drivs av den här mannen, Milton Friedman. It's a simple, if not a simple-minded argument. Då slår pendeln tillbaka igen. Keynes representerar ju, ska man säga, den gamla stormakten England väldigt mycket. Efter andra världskriget, då är ju USA den nya stormakten. Det konflikten rörde sig kring var egentligen hur man bäst bekämpar lågkonjunkturer och arbetslöshet. Inom monetarismen ser man ofta staten som slösaktig med skattepengar och bidrag som läggs på att bekämpa konjunkturerna och se till att folk har jobb. Istället argumenterar man för att staten ska hålla i sina pengar och underlätta för företagande. Inget stöd till arbetslösa, utan istället fokus på att om företag går bra ger det folk jobb och gynnar samhället i stort. Enligt monetarismen hålls också inflationen nere om staten inte skjuter till massa pengar genom till exempel bidrag. Om man tänker på utbud och efterfrågan så handlade Keynes teorier om att stimulera efterfrågan genom att ge människor större tillgång till pengar, vilket i sin tur leder till ökad konsumtion. Milton Friedman däremot fokuserar på utbudet. Genom att sänka företagsskatten, privatisera och avreglera kan ekonomin växa när företag går bra. Förutom kampen mellan keynesianismen och monetarismen under 1900-talet har också den ekologiska och hållbara aspekten hamnat allt mer i fokus. Ekologisk ekonomi etablerades på 70-talet kan man väl säga, började liksom komma då. Det var väl någon slags insikt om att de rådande ekonomiska teorierna då inte tog hänsyn till miljön. Det här är Kate Raworth. Hon lanserar en modell inom ekologisk ekonomi som fått stort genomslag, den så kallade Munk-modellen. Let me introduce you to the one donut that might actually turn out to be good for us.
Den bygger på att vi har en yttre ring som är liksom våra yttre gränser, planetens gränser egentligen, så vi får inte överskrida dem. Sen har vi en inre ring som är våra liksom sociala gränser. Vi får inte gå innanför, så att vi får inte producera för lite, för då räcker det liksom inte saker till oss människor. Vi måste liksom ha tillräckligt mycket mat, tillräckligt mycket bostäder, sjukvård och energi och sådana saker. Så då får liksom ekonomin inte vara för liten, men den får inte heller vara för stor. Om ekonomin blir för stor finns risken att vi överskrider de planetära gränserna och hamnar utanför ringen, vilket kan hota den biologiska mångfalden och orsaka klimatförändringar. Å andra sidan kan ekonomin vara för liten inom sociala områden. Det är en väldigt ojämlik ekonomi. Så att det finns jättemånga fattiga människor som inte har mat, husrum, vatten, energi. Och så finns det superrika som, eller man behöver inte vara jätterik. Jag tror att ganska många människor i Sverige lever ohållbart, kör för mycket bil, flyger för mycket, äter för mycket kött. Eller konsumerar på ett sätt så att vi liksom går utanför de planetära gränserna. En lösning på det här är att vissa områden regleras av staten. Till exempel att vi inte får släppa ut obegränsade mängder miljögifter. Och enligt Munkmodellen ska också staten se till att ekonomin inte blir för liten, så att människor inte lever i fattigdom. Vilka förändringar och beteendeförändringar kan vi göra i våran vardag som gör att vi kan faktiskt hantera våra resurser på ett bättre sätt? Vi behöver kanske i större utsträckning låna, hyra, laga och faktiskt också konsumera mindre eller välja andra former av konsumtion. We've already overshot at least four of these planetary boundaries, risking irreversible impacts of climate breakdown and ecosystem collapse. Många av de teorierna vi har pratat om i det här avsnittet bygger på att människan är rationell och beter sig på ett förutsägbart sätt. Lite som de där pappersflygplanen. Viks de enligt en teori så flyger de på ett visst sätt. Men det är ju inte bara hur planet är vikt som påverkar hur det flyger. Så på senare år har intresset ökat för att titta på fler aspekter i hur människor faktiskt beter sig i en ekonomi. Beteendeekonomi är egentligen en kombination av psykologi och ekonomi. Framförallt så kan man se att vi är inte de rationella, nyttomaximerande individer som man faktiskt alltid har trott att vi är när vi tar ekonomiska beslut. Utan vi är mer irrationella, vi styrs mer av våra känslor och andra faktorer. Vi människor verkar ha ett tydligt flockbeteende där vi följer massan, även inom ekonomi. Och den här kunskapen kan hjälpa ekonomer att förstå varför människor agerar som de gör. Beteendeekonomin kan ju användas som en form av styrmedel eller i olika politiska beslutsfattanden för att lite ha ytterligare ett verktyg att använda oss av för att både driva framåt olika trender, men också för att vi ska kunna tänka mer klimatsmart, för ökad trafiksäkerhet, för att vi ska pensionsspara annorlunda eller för att vi ska ta fler bättre beslut för att minska hälsorisker till exempel. Så från merkantilismens allt till mig och inget till dig till liberalismens vi mår bäst om alla bara gör som de vill, via Karl Marx och planekonomin och kampen mellan keynesianismen och monetarismen, till dagens fokus på hållbarhet och beteende. Har vi haft teorier så det räcker nu? Jag tror att det alltid kommer att komma nya teorier i takt med att samhället förändras och utvecklas. Men det kommer också vara så att en del av de nya teorierna påminner ganska mycket om det som Milton Friedman eller Karl Marx eller Adam Smith tänkte. Därför att ekonomin är å ena sidan ständigt i förändring, men i andra avseenden är den sig lik.